Hej och välkomna till chokladprovning med Anders, måndagen den 18 januari 2010. Idag tar vi och provar två choklader med smak. Jag är lite tveksam till det här med choklad med smak. Ibland så blir det liksom förstört på något sätt. Att man tar bort chokladen och så blir det något helt annat. Men det börjar komma mer och mer choklader med smaken inbakad så att säga, i själva kakaomassan. Istället för att ha en fyllning till exempel. Och det kanske är någonting att titta efter. Eftersom vi alla vill ha lite olika smaker helt enkelt. Det finns alla möjliga smaker. Man kan få med ingefära och citron och svartpeppar och lakrits och kola och vanilj och så vidare. Alltså speciella choklader. Det finns funktionella choklader där man säger att om du äter det här så blir du lite piggare eller lite mera pilsk eller lite mera lugn eller vad det nu är frågan om. Chokladen i sig har ju naturligtvis en viss påverkan på hjärnan med alla sina substanser och konstiga ämnen. Men det ska ju till väldigt mycket för att det ska påverka hjärnan väldigt mycket. Jag tror jag läste någonstans att det skulle till i alla fall 5 kilo choklad för att få en sån effekt som gör att du blir väldigt smart och koncentrerad och klok och intelligent under en stund. Och vi alla normalbegåvade, vi kan inte äta så mycket choklad för då skulle vi bli alldeles för runda och få hål i tänderna. Trots att det finns fluor i kakaomassan. Så den rena kakaomassan är okej för tänderna egentligen. Men det är ju sockret vi har i chokladkakorna som ställer till det hela. Jag tänkte att vi skulle prova Green and Black Organic. Alltså en ekologisk choklad som har smaksatts med körsbär. Det är... hur många procent kakao var det här då? Och sen Ferrara Chocolate Dark Orange. En chokladboll med apelsinsmak. Och i den här är det minst... ja du. Säg det. Det var svårt att se hur mycket kakao det var i den här. Det får vi läsa snabbt här, se om det står något. Sweet chocolate, socker, choklad, likör, kakao, mjölkpulver, mjölkfett, apelsin, olja, vanilj. Det står faktiskt inte hur mycket kakaohalt det är i den här. Ja, då blir det inte lätt. Men, vi börjar väl med att öppna den helt enkelt. På något sätt. Förpackningar är min förbannelse. Den såg väl trevlig ut som sådant. Som en liten apelsin i formen och sen skuren i klyftor. Chokladbrun till färgen. Glansig och fin är den också. Har du. Det var det värsta. Svag är man också när man är så gammal som jag. Ska man inte få isär dem här? Jädrar vad det satt. Vi tar som vanligt. Jag får nog gå på gymmet tror jag. Vi tar och tittar på färgen. Lite mjölkchokladbrun måste jag säga. För det var ju mjölkfett och lite mjölkpulver och sånt där i den här. Men ren och klar brun chokladfärg. Nu känner jag också mjölk- och vaniljdoften ganska tydligt redan här. Men vi tar och doftar på det. Precis som man ska göra. Och det doftar lite... ja, doftar lite apelsin. Men det doftar väldigt mycket socker, mjölk och vanilj.
Och om det var apelsinolja i så kan jag nog säga, ja, det finns en, den lite beska tonen av apelsinolja i själva doften också. Hur vill ni att en choklad ska smaka om den har smak med sig? Ska det vara mest choklad eller mest apelsin i det här fallet? Ni kan ju kommentera nedanför här. Det är helt okej, okay. Det är inget farligt att kommentera. Och jag hänger inte ut någon, men ni kan gärna hänga ut mig. Ja, lite apelsin, lite besk oljeton i doften. Vanilj och socker. Men inte mycket choklad. Vi tar och biter i den här. Oj, vad söt den var. Ja, det är minst 25% socker här. Det var en sockersmak först, sen en liten ton av den här beska apelsinoljan. Alltså man känner att det är apelsinolja och inte apelsinsaft. Mer socker mitt på. Det är nästan så att den är sockerig i konsistensen av chokladen. Det är inte chokladlen utan det är sockerlen. Alltså, det finns en liten grynighet i det hela. Men apelsin, smaken finns kvar hela vägen och även mot slutet. Nästan är det så att apelsinsmaken hänger faktiskt kvar längre än sockersmaken. Lite gräddig precis på slutet är den också. Så om man ska ha en apelsinchoklad eller en choklad som smakar apelsin och inte choklad, då stämmer det ju det här. Det är ju helt och hållet så att det var socker initialt men sen var det apelsin hela vägen. Lite apelsinkärna, om ni förstår, den lilla smaken är det. Inte sött utan lite bäskt hela vägen. Fast det var alldeles för sött för min smak. Det här är en trea. Alltså, som en choklad så är det här en trea. Det är så här sött får det inte vara om man ska smaka choklad, tycker jag. Ni kanske tycker tvärtom och det är helt okej att tycka det. Helt okej. Vi går vidare till Green and Black, organisk choklad. 60% kakao och smaksatt med körsbär. Jag tror till och med att det verkar vara körsbärsbitar i chokladen. Så den är inte bara kakamassan, är inte bara smaksatt, utan det finns körsbärsbitar i chokladen. Det ser man på strukturen bak till där kanske, syns lite grann. Vi tar och bryter en bit. Den var rätt mjuk att bryta. Det kan bero på att man har väldigt mycket körsbär här i. Man har också lite solrosolja. Ja, okej. Okay. Och sen är det varnar de faktiskt för att det kan vara lite körsbärskärna med i. Alltså små delar när man har tagit ur kärnorna så har det blivit kvar. Ja, vi tar och tittar på den. Den är lite mörkare än den här chokladen. Den är mycket mörkare jämfört med apelsinchokladen. Alltså mörkt läderbrun i sig. Inuti där det finns körsbär så ser man den lite rödare tonen och den här lite mörkröda tonen som bigarråer kan ha, om ni kommer ihåg hur det ser ut. Och så tar vi lukta på den här. Här har vi kakaodoft, torr kakao, helt klart. En liten förnimmelse av socker. Och lite av vaniljen som finns också i chokladen, men all choklad luktar ju kakao, vanilj och socker. Det är inget ovanligt. Men jag känner ingen körsbärsdoft.
Möjligtvis en liten träaktig doft. Ja, vi tar och in en bit i munnen och så tar vi och smakar. Eftersom det finns körsbärsbitar i chokladen, så när man tuggar på en sån så får man ju direkt den här syrliga körsbärssmaken. Direkt syrliga körsbär. Det är som nästan lite tranbär också i smaken. Körsbär och tranbär. Vinsmaker. Finns i många bourgogner eller andra pinot noir baserade viner. Det finns i syrah baserade viner, alltså Côte du Rhône, Hermitage viner från Rhonedalen. Där körsbär och tranbär brukar finnas med. I och med att det är så mycket fruktkött med här så försvinner chokladsmaken. Det blir mest lite sura körsbär blir det. Det är inte den söta bigarrådelen, men det kan jag tänka mig om man har hackat isär dem och blandat i, så försvinner en del av sockret in i själva chokladkakan också. Jag måste ta en liten bit till för att känna chokladen. Nej. Chokladen är väldigt neutral och försvinner helt och hållet i körsbärs, den syrliga, lite beska syrliga körsbärsmaken. Det är mer som att torkade körsbär och lite torkade tranbär i någon form av müsliblandning, och sen råkar man ha på, om man river lite choklad ovanpå det och äter. Alltså är det mycket mer syrlig frukt än vad det är choklad. Och gillar man lite syrliga, lite beska körsbär, en kompott eller någonting sådant, så är det kanske det här alldeles utmärkt. Men det här var ingen choklad. Alltså det här var körsbär med lite choklad. Det var inte choklad med körsbär. Så det här, det är ju sånt. Alltså den här kan inte få mer än en tvåa. Alldeles för mycket sura körsbär och alldeles för lite chokladsmak. Som i sig också är neutral. Så den kan vi inte godkänna överhuvudtaget. Det är en tvåa. Det var väl allt för idag. Jag jobbar vidare på att göra en liten längre introduktionsfilm till choklad, hur man tillverkar och det så. Men det hinner jag inte göra på en måndagkväll så här. Så att jag får väl ta nästa helg till jobb, till hjälp. Och så får vi se om jag kan publicera den nästa måndag istället. Ha det så bra så länge. Och kommentera gärna där nere. Och betygen, de står där. Under tillverkare. Hej då!